Ibrahimovic lägger in mot Larsson, tillbaka mot Zlatan som skjuter med höger i mål! Vilket mål! Vilket mål! En strikt rist mot bortrekrysset från Henrik Larsson, och efter 14 matchers väntan så är Zlatan Ibrahimovic premiärmålskytt i turneringen för Sverige! Larsson kommer inte till pass, det är Ljungberg alldeles fri, och han kommer skjuta mot en räddare Elmander på returen. Bollen lever nära mållinjen, Nico Polins kommer fara med Petter Hansson, och Hansson mål, det är mål, det är mål, det är mål! Petter Hansson gör mål! Han gör mål faktiskt! Petter Hansson gör mål för Sverige till 2-0 mot 0! Och om Ibrahimovic mål var ett drömmål, så är Hanssons ett jävla skitmål! Men det bryr vi oss inte ett dugg om! De räknas lika mycket skulle det inte göra.